i södra Finland, Agda Tikkanen. Men nu är det Folksummer School som gör en ny tolkning av det. Och så fortsätter vi med en shottis. Martin, vill du komma och berätta, det fanns någon story med shottisen? Okej, ingen story. Ja, shottisen blir vår sista låt. Och tack så mycket. Fantastiska. Va? Jo. Förstår ni vad vi fyller på här nu i svenskt musikliv och i engelskt och i finskt? Fantastiskt. Hörrni, en stor applåd till FSS.
Folksummer School. Härligt att ha er här. Underbart.